Där har vi sista paret direkt innan isreparering. Marcus Jansson ska vinna och Nils van der Poel ska ta det. I föregående par var 22. Segrade Mikael Hirberg, Södermalms IK med stilen 44-43. Och Olof Jäntenäs ska dra lättarna och fick 57-98. Där har vi tyvärr ett fall på Marcus Hjalmarsson. Där fick vi inte ens Van der Poel iväg. Nej, hopp.